Zlatan Ibrahimovic och en eventuell ny framtid i Manchester United. Vad är det vi har fått veta idag? Ja, det är tidningen The Sun som slår på stort och kommer med nya uppgifter om att Zlatan är på väg mot en väldigt tidig comeback redan i oktober. Tror det samma att han kan bli spelklar. Och man skriver dessutom att United förväntas erbjuda honom ett nytt korttidskontrakt som han ska gälla säsongen ut. Nästa säsong då, alltså 2018. Och det är ju smått sensationella uppgifter att Zlatan skulle kunna göra comeback så pass tidigt. För även om vi inte vet exakt vilken typ av korsbandsskada det är som han har just nu, så vet vi i alla fall att det är en korsbandsskada, och sådana brukar ju ta väldigt lång tid att läka, upp till ett år. Det är ju de flesta spelare borta när de drar på sig sådana halvbrott. The Sun är ju en tidning som ibland är lite känd för att ha lite vilda spekulationer. Hur trovärdiga är de här uppgifterna? Ja, de svinger ju hejvilt de flesta engelska medier, och The Sun är ju, ska vi komma